Idag ska jag visa hur man kan levandegöra en virtuell rundtur och som annars kan upplevas som rätt så platt. Och det gör jag genom att lägga till en filmad guide. Och jag kommer använda mig av programmet 3D Vista Virtual Tour Pro. Häng med! Här har jag återanvänt filmat material från en projektionsupplevelse som vi gjorde i Helgeans kyrkoruin i Visby. Jag har fotat, som ni ser, med en 360-kamera i ruinen. Lagt in det i 3D Vista Virtual Tour Pro. Och sen lagt till den här guiden som är frilagd från bakgrunden. För att kunna frilägga personen från bakgrunden så filmar vi framför en green screen som vi sen klipper bort i ett videoredigeringsprogram. Och här ser ni hur det går till. Som bakgrund så finns det prisvärda mobila green screen kit med tyger som man spänner över aluminiumramar. Eller så kan man välja ett valfritt skivmaterial och måla med grön väggfärg som jag gjort med golvet här. När det kommer till belysning av bakgrunden så ska vi sträva efter att få en så jämn sidobelysning som möjligt. Vi har använt oss av billiga LED-armaturer från bygghandeln som jag har fäst upp med buntband. Nu ska jag justera in belysningen och då har jag tagit hjälp av en kollega. Belys personen snett framifrån och undvik att skugga bakgrunden. Eftersom jag i det här fallet filmade en person i taget så valde jag att vända kameran till porträttläge. Och då kunde jag utnyttja så mycket av kamerans upplösning som möjligt. Det man får tänka på då är att man tar till marginaler i sidled ifall personen gestikulerar och rör sig med armarna. Även om mjukvaran Virtual Tour Pro kan klippa bort green screen bakgrunden så är det bättre att göra det i ett separat videoredigeringsprogram innan. Så här går det till när man gör det i Premiere Pro. Om man har spelat in i porträttläge så kan man börja med att rotera sekvensen. Lägg därefter på effekten Ultra Key på videoklippet och laborera med de olika inställningarna till bakgrunden är helt bortklippt. Lägg till en solid grön färg på klippet under inspelningsspåret genom att välja File, New Color Matte. Dra den till ett ledigt spår och dubbelklicka för att ändra färg till grön. Nu är bakgrunden helt jämnt grön vilket gör den lätt att ta bort i Virtual Tour Pro. Klipp början och slut och redigera ljudet efter behov. Tänk på att det inte går att lägga till Dissolve eller Fade på videoklippet eftersom det inte fungerar med green screen-funktionen i Virtual Tour Pro. Fram till detta steg så har man importerat ett par 360-bilder in till Virtual Tour Pro. Öppna nu ett panorama och gå till Hotspots. Välj Video Hotspot. Sen väljer du videofilen och rita upp videons ungefärliga position eller placering i panoramat genom att klicka där videons hörn ska vara. Nu ska man klicka på Apply Chroma och Edit Chroma. Använd pipettfunktionen för att sampla grönfärgen i videons bakgrund. Dra sen i reglagen för att få en så bra bakgrundsborttagning som möjligt. När man är nöjd så kan man klicka på Preview för att se resultatet. Någonstans precis i början av 1400-talet, då blev den här kyrkan en klosterkyrka. Jag hoppas att ni nu har fått lite inspiration i hur man kan levandegöra virtuella rundturer. Hör gärna av er till oss om ni vill ha andra funderingar eller vill ha rådgivning eller liknande.